När ska man då testa sig? Ja, innan 50 års ålder om man inte har till exempel någon ärftlighet, ingenting och inga symptom. Då tycker jag inte man ska göra det. Även PSA-provet blir bättre. Det som man nu har kostar några tior, men om man tar de nya förfinade som är flera massa olika markörer, då kostar de flera tusen kronor styck. Mm. Så då kan inte alla Sveriges män ha det, har man inte råd med. Men om du pratar ärftlighet, hur långt ner i då kedjan? Då pratar man ner till 40 års ålder. Ja, men jag menar alltså, om det var farfars far, ja, eller var det liksom hur långt tillbaka? Då är det farbror eller två bröder eller farbror, bror och sånt där. Två stycken i en nära ärftlighetsområde, så att säga. Då är det en ökad risk. Då ska man testa. Då ska man testa.